Hej och välkomna till andra avsnittet i min lilla resa till Örebro. Ja, vilken härlig dag det varit med ost och massor med härliga goda viner. I dagens avsnitt ska vi titta på ett ställe som jag har hört ska vara liksom ett av de här riktigt, riktigt schyssta ställena om man vill dricka många olika viner på glas. Och jag tänkte ställa mig frågan så här, husvin? Det begreppet har ju funnits i alla tider. Hur ser ni på husvin? Ni får gärna kommentera här nere om ni har något så här favorithusvin. Så det som ni alltid köper, räddningsplanka eller vad det nu heter. Så skriv gärna det i kommentarsfältet. Det vore så kul att veta vad ni brukar dricka hemma. Vi kommer besöka den här krogen. Stå heter den. Massor med tapas, härliga viner. Vi kommer diskutera hur en restaurantör ser på husvin. Sen kommer jag ta det bästa av de här tapasarna, åka tillbaka till mitt lilla kök i Stockholm och laga min variant med två olika teman av tapas. Och sen ska jag avslöja vilket mitt husvin är. Men nu drar vi till Per och bara säger hej. Sen ska jag fortsätta hålla massa härliga föreläsningar. Och ja, ni ser ju, det är ett avsnitt ni inte får missa. Så hjärtligt välkomna, nu kör vi! Tjena, tjena, tack för igår! Tack själv! Fan, vilken jävla resa i ost och vin! Ja, verkligen! Ja. Fantastiskt, jättetrevligt! Och få dina kunskaper också när det gäller att kombinera det här med vin och ost. Underbart! Jag inser ju liksom att jag är i rätt bransch. Jag är hungrig på ost. Är du det? Nu redan? Ja. Men du berätta, vi ska inte bli, för det börjar fyllas på här nu i mässan. Ja, jättetrevligt. Men vad händer här på mässan? Du har ju massor med, här är ju dina ostar som du jobbar med. Ja, det här är de som vi jobbar med från grossist till olika butiker och restauranger runt om i Sverige. Då. Och jag har ju gjort ett urval av dem som jag tycker passar bra på en mässa. Ja. Framförallt har vi med oss lite alpostar. Ja. Mm. Sen har vi en sån här vintvättad ost från Italien, från Dolomiterna. Perbacchio heter den. Ja, just det. Det är därför den är lite rödaktig så här. Ja, den har man ju då låtit ligga och vagga i lite vintunnor då. I detta fall så är det traminer. Det är din avdelning. Ja, ja, absolut. Ja. Och den har tagit både doft, smak av vinet och även färg som man ser. Men du, nu börjar det ju fyllas på här i hallen så att jag ska låta dig liksom jobba vidare. Mm. Jag ska ju hålla en massa föreläsningar där borta. Och sen ikväll, då har du lovat att ta mig till Örebros coolaste vinställe. Ja, det lovar jag. Ja. Du kommer bli imponerad. Det är fantastiskt härligt. Ja, fan, jag är både ost- och vinsuger, men det, om jag förstått rätt så är det Pinchos som gäller ikväll. Ja, ja. Stå Pinchos och vänner. Ja, fan, det blir härligt. Mm. Nu, vi syns om ett par timmar så dricker vi lite goda viner. Ja, det gör vi. Ha det bra nu. Samma, tack. Hej, hej, hej. Åh, fan, vilken, alltså, det har varit fantastiska provningar. Fyra stycken fullsmockade provningar här i Örebro. Riktigt, riktigt kul. Nu är man värd att få besöka Örebros ballaste vinställe. 300 viner på glas. Vi ska diskutera rödvin, husvin, vitt vin. Hur tänker man i restaurangbranschen? Ja, och ni hänger med. Jag ska bara till hotellet och swisha om först. Ja du Per, fan, nu är vi ute på kvällsliga äventyr här. Ja, det är vi faktiskt. Berätta, vad ska vi? Det här har jag hört ska vara ett av de ballaste ställena just nu i Örebro. Ja, men det är väl ett av de ställena som alltid är välbesökta, ja, kan man säga. Och det är ju, de har gjort ett fantastiskt koncept här, det kallas Stå, Pinchos och vänner. Små, små Pinchos som serveras till en mängd olika viner. Jag tror de har 300-400 olika sorts viner. Ja, fan, nu jag känner att fan, om man inte hamnar, vet du, i himmelriket, då vill man hamna i Örebro. Ja, på stort. Ja, men du går in och kollar. Berätta, vem är det som driver det här stället? Han heter Martin och hans sambo Alexandra. Ja. Ska jag träffa Martin nu. Han är här och jobbar ikväll. Så jag tror nog att han, ja, precis. Nu såg han oss. Ja. Så han tar emot oss. Ja. Får han berätta lite mer. Ja, vi går in. Tjena Martin. Tjenare. Fan, läget. Välkommen. Ja, men berätta. Alltså, det här ser ju helt fantastiskt ut. Alltså, jag menar, vi sa det just det, jag och Per. Om man inte hamnar i himlen men vill ha samma upplevelse. Alltså, då är det ju här man ska vara. Eller hur? Man kommer nära i alla fall, kan man göra. Nej, men som sagt, det är en pinchosbar. Vi jobbar ju lite som spanska pinchos. Med pinnar rakt av. Plockar direkt från baren bara. Ja. Spara pinnarna. Och så löser de sig. Och så pröjs man efter pinnar. Ingen fast meny.
olika meny varje dag. Fan, jag hör redan nu att här kommer vi spendera lång tid. Alltså. Många pinnar. Det vi ska titta på här, det är ju dels prata lite om pinchos såklart. Jag kommer ju åka hem sen till Stockholm och försöka inspireras av allt det ni har gjort här och sen göra min egen pinchos. Ja. Men jag såg ju också när jag kom in här att ni har ju sjukt mycket vin på, alltså det finns otroligt mycket vin här. Alltså. Det gör det. Och det är ju min lilla liksom bakgård på så något sätt. Vi kan stilla det behovet också idag tror jag. Ja, men det jag också tycker är kul och det som jag skulle vilja höra lite mer av och jag tror liksom många av våra tittare är intresserade av, det är liksom hur man tänker kring husvin. Mm. Så det tänkte jag att vi ska prata om. Ja, men då, först ska vi kanske ta lite härliga pinch och så få lite vin till bordet. Så att, vad har vi för härliga grejer här då? Det här är med sardeller ser jag. Ja men precis, lite manchego och sen grillad paprika. Skogschampignon, rostad potatis, aioli och sen riven manchego. Ja men fan, vi plockar på oss lite grann och sen så går vi och äter och provar vin. Nu måste vi kolla lite grann vad vi har för något. Le Grand Noir, GSM. Ja, Languedoc. Så Grenache, Syrah, Mourvèdre. Ja. Och det vita, det var en... Den är ju klassificerad som en ren Viognier, men det är egentligen 85 Viognier och lite Chardonnay. Ja, fan, det låter härligt. Ska vi börja med det vita? Absolut. Skål! Fan, vad trevligt. Ja, visst är det. Gott. Ja, men det har ju... liksom en friskhet. Men sen har den ändå liksom lite fetma och liksom lite så här, ja men lite en rundhet som jag tror funkar. För det är ju lite, det finns lite kryddor i... Ja, och sen har det ju fett oftast, det är ju majonnäsbaser i mycket, så den kräver ju lite ändå. Jag tror att det här är klockrent. För det här är ju gott, det här skulle jag kunna tänka mig att sitta i baren och... Ja, och det funkar liksom ju kräver. Det är lika bra att vi provar igenom vinerna först, det känns som. Så vi går på det röda helt enkelt också. Jag tycker man känner liksom även på röda, det är lite tjong i vinet. Mm. Men det är fortfarande så här, det har ju en ganska mjuk fruktighet så där. Det finns absolut en strävhet bakom, men den är inte liksom så här jobbig så att man inte... Det här kan jag också dricka ett glas av. Det är ju två väldigt tillgängliga viner känner jag. De är väldigt, väldigt lätta, väldigt trevliga, bra smak. Det är liksom ingenting som är svårt på något sätt, utan det är väldigt enkelt. Jag menar, det här har jag ändå jobbat med från dag ett. Och det säger ju en del om vinet också, att man kan ha haft det i 4 års tid nu och inte behöva byta. Om ni nu åker hit till Örebro så kan jag säga att om ni bara har en antydan om att gilla vin så är det här faktiskt ett ställe som det vore rent tjänstefel att inte besöka. Det här är precis mina 4 väggar och tak så som det ska se ut. Underbart. Jag får lite rysningar för det är mitt lilla barn här. Superbra val av vin ska jag säga som husvin. Jag kommer ju sen också försöka att leta fram mitt husvin. Det ska jag ju avslöja då sen i studion. Om jag nu bara utgår ifrån liksom Systembolaget. Och vi får se hur det går. Det finns ju en annan titel på bolaget också. Men nu har vi fått de här två vinerna. Men jag känner så här... att det vore kul att dra in ett till vin. Ja. Och då ser jag ju direkt vad jag skulle vilja ha fram inifrån skåpet där. Ja. Men jag kanske ska ta en liten tid till för du har så vansinnigt mycket. Ska vi gå och slå en liten kik? Ja, men här ligger det ju hur mycket god saker som helst. Ja, ja och det här kan ju vara både... positiva och negativa, ja. Med att vi har ingen fast vinlista idag, utan det som är framme som är på hyllorna, det är där vi är uppe för dagen egentligen. Så att... Där har du en liten gammal Bordeaux. Ja. Vad tar du för den? 1400 tror jag. Inget på hyllan över 1500. Jag var nära på att ta den här Chablis, ja. Men jag tänkte så här, 73. Ja. Och Pinchos idag. Pinchos, ja. Spanien, så Spanien. Det får bli röd Rioja helt enkelt. Han är 50 år gammalt. Ja. Men gamla viner, blir de bättre eller blir de sämre? Alltså det blir ju annorlunda, så kan man säga. Det är fel att säga att det blir bättre. Förr i tiden, men på den här tiden, alltså på 70-talet, då åkte ju allt jävla joks i. Så det var strävt och surt. Så de behövdes lagas länge för att mjukna upp. Men idag så är ju, jag menar, det här vi dricker här är ju så jävla gott idag att dricka med den här primärfrukten.
Men ja, det ska bli kul att se. Men du har också med dig en lite annorlunda öppningsinstrument. Ja, men det har jag. Det är ju lite känsligt med de här korkarna. Så att idag jobbar vi med, som jag tycker är absolut bästa. Man säkrar upp med båda. Ja, absolut. Jag kan säga så här, det här är inte så vanligt att man ser på de flesta restaurangerna, men det är absolut en nödvändighet om ni gillar gamla viner att öppna på det sättet. Då åker ju spjuten ner på sidan av korken här, och så, då kan man lätt liksom vrida om den och sen bara dra upp den helt intakt, även fast korken är gammal. De håller ju hur länge som helst. Är bra? Ja, det är riktigt bra. Ja, nu ska vi testa. 50 år gammalt gammalt vin, Rioja, ja. Gran Reserva, Montreal. Det här är ju en sån här klassisk firma. Man ser ju på färgen redan så här. Att den är ju liksom alltså fortfarande förhållandevis jävligt bra färg, ja. Alltså. Men sen om man tittar på eller doftar på den. Alltså det här är ju liksom, det är smultron, det är hallon, det är tryffel. Om man säger så här, det här är ju ett väldigt klunkvänligt vin. Det här det är väldigt lättsamt liksom. Det ska ju inte ligga där så mycket länge till. Jag skulle vilja säga så här, att om man gillar gamla viner så är det här perfekt att dricka idag. Ja, men nu har vi ju ett jävla spann på vinerna, så kan man säga. Ja. Det är som jag alltid brukar säga, om man inte vet vad man ska para ihop med någonting, då är det bättre att öppna upp en jävla massa olika viner. Det är lite som att skjuta liksom hagel. Någon kula kommer träffa. Men om man nu ska sammanfatta, liksom, nu har vi ju tagit massor med olika pinchos här. Men om man skulle sammanfatta liksom, pinchos, vad det är smakmässigt, liksom, hur skulle du beskriva det då? Oj, det är jättebrett. Alltså, från början egentligen ska jag säga att vi har ju aldrig sagt att vi är en spansk pinchosbar. Jag har ju tryckt ner rotmos med fläskfläck på pinchos. Så att... Egentligen man tagit vad man har väl? Ja, men lite. Ja. Att det finns inga begränsningar. Utan det... Jag tror ju alltså, framåt nu, jag menar, det är lite risiga tider. Folk har inte liksom obegränsat med pengar, så det här är ju ett fantastiskt sätt att liksom... ta vara på saker och ting. Om ni inte äter upp alla grönsaker, fan, lägg in dem med lite god vinäger och olja. Spara dem till veckan efter. Lägg dem på liksom en liten macka, smörstekt eller grilla brödet. Eller att ta vara på allting egentligen. Du, det här ser ju, alltså jag bara känner, vi måste ju hugga in de här. Ja. Det behöver ju inte vara så blomligare så här. Riktigt gott faktiskt. Och husvinet, det lirar ju riktigt bra. Alltså. Strålar inte. Ja, verkligen. Oh, fan, här. Bra, det funkar. Fan, 50 år gammal Rioja och sen Sardeller och Paprika. Vem hade anat om man, när man landade i Örebro att jag skulle sitta här liksom på... Nej, men jag måste säga att jag går på väldigt många restauranger. Jag kände direkt när jag stappade in här att fan, här trivs jag verkligen. Alltså. Det här är bra på riktigt. Alltså. Men man kan väl sammanfatta, det är ganska mycket sälta i. Ja. Det finns ju en del syra också. Sen har vi den här sötman som kommer, för ni har ju ganska mycket olika typer av grönsaker och så vidare. Och det är ju liksom alla de attributen som är viktiga just när vi ska liksom matcha ihop det med ett vin. Men man får nog tänka på att ta ett vin som är lite mer smakrikt. Ungefär som ni har tänkt med ert husvin. Ja. Men du, tack snälla. Alltså vilken jäkla fest. Alltså, jag har lite sådär idéer som börjar poppa upp i huvudet på ett par skaper som jag ska testa hemma i köket. Men det blir ju mitt kök i Stockholm. Så nästa gång du är uppe i Stockholm så då kanske jag får bjuda på. Då blir du det igen. Ja. Tack snälla. Och Per, fan vilket ställe du tog mig till. Alltså. Det här gillar jag verkligen. Ja, men det gör jag. Jag tror vi skålar i den här åldringen här. Nu har ju inte du så mycket kvar. Vi får slå på lite där. Skål. Tack snälla. Det här är en oas i Örebro. Vi syns i Stockholm.
vilken jäkla härlig stad Örebro är. Det var ju liksom tre magnifika dagar. Fullspäckade med provningar, mässor, restaurangbesök, ost och vin. Ja, det såg vi ju förra avsnittet. Ja, vilka fantastiska pinchos det var på den här restaurangen stå. Och otroligt goda viner. Från 50 år gammal Rioja till härliga husviner. Så det vi ska göra nu i studion här, bara visa lite kort. Två stycken pinchos som jag tänkte göra. Det är ju en spansk grej från början. Och faktum är att det kom till så att när man hade ett glas vin så använde man de här brödskivorna genom att stoppa på toppen sådär. Så att det inte kom ner flugor i glaset. Det är därifrån pinchos kommer ifrån. Så att det här är ju någonting som man äter otroligt mycket i norra Spanien. Jag kommer som sagt göra två olika pinchos. Den ena har faktiskt lite asiatisk touch. Och den andra, ja det får man säga att den har en tydlig inspiration från Italien med lite Spanien. Så att det blir verkligen en mixmatch mellan olika länder. Men det tycker jag man kan göra. Man behöver inte bara gå på spanska grejer. Nummer ett, vi ska göra en tapenad 2.0 med lomo. Och lomo är ju lufttorkad fläskfilé. Och här kan man ju ta liksom serrano-skinka eller parmaskinka eller vad man nu vill. Någonting lufttorkat som är lite salt sådär. Och 2.0, det innebär att jag kommer blanda ner lök i min tapenad. Jag kommer ha lite parmesan. Jag kommer ha en liten yns av dijonsenap. Lite mer salt och peppar och basilika. Då får vi lite mer karaktär på den. Det är ju gott med bara en sån här burk rakt upp och ner också, men det här blir någonting annat. Sen kommer jag göra en pinchos med rökt lax, gurka. Och så ska jag visa er hur man gör en majonnäs på 30 sekunder. Och det kommer bli en majonnäs som är smaksatt då med ingefära. Man kan ta färsk också, men nu har jag sån här färdigriven i burk. Det kommer vara lite lime och wasabi. Så det blir mina pinchos helt enkelt. Nu är det så här att vi har ju också talat om husvin. Och jag tror så här, husvin, det är egentligen definitionen på det. Det är ju det som du tycker är gott att dricka själv. Så att om jag säger att jag har ett husvin, ja, det tycker jag är gott. Så är det ju jätteroligt om ni tycker det är gott också. Jag tänkte visa ett av de vinerna som jag brukar köpa lite då och då. Och det är ett vin som heter Bollo. Och druvan är Sangiovese. Det här är ett vin också som inte har legat någonting på ekfat. Så det innebär att det här är ett medelfylligt vin. Medel i syra, medel i strävhet. Och har en sån här härlig liksom bärig fruktighet. Så det är ju ett vin som är gott, tycker jag, bara att ta ett glas rakt upp och ner. Eller, som i det här fallet nu, så har jag kylt ner vinet ungefär till 16 grader. Då får jag lite mer lättsammare ton i det. Och, men, återigen, det här är ett utav dem. Jag har inte bara ett husvin hemma, utan jag har flera. Så det är lite beroende på liksom vad det är för dagskänsla. Men husvin för mig, det är ju oftast viner som ligger ganska medel på allting. Så om ni tittar på de här klockorna, och de ser ni ju här nere i hörnet. Så att om det står klockan 6 egentligen på alla klockor, det tycker jag är ett ganska bra så här måttstock för ett bra husvin. Sen kan det ju vara så att man tycker om vi nu tjoffar upp klockorna till 8:45 istället, då blir det ju mer fylligt och mer strävt. Om man gillar det, ja då är det ett perfekt husvin för dig. Men för mig är det ungefär om det ligger medel här nere. Det innebär att jag inte alltid behöver kanske dricka mat till, utan det är gott att bara ta ett glas rakt upp och ner. Nu ska vi prova det här vinet. Ja, men det här är verkligen så här vin som är liksom fruktigt, generöst, nästan lite så här pinolikt i fruktstrukturen. Smakmässigt. Ja, men det har en ganska läskande syra. Sen finns där en liten strävhet också, va? Men det är ju den här härliga, nästan lite juiciga frukten. Det är det jag tycker är så charmigt på det här vinet. Har inte legat någonting på ekfat, utan det är ren bärfrukt. Och 99 spänn kostar det här. Här bestämmer man ju själv vilken prisklass och prisnivå som man vill ha. Jag kan tänka mig nu i de här tiderna att man kanske går ner lite grann i pris. Så för er som normalt sett brukar köpa kanske vin då för 129, 139, 149 så är det väl det här ett jättebra, tycker jag, liksom komplement. Men det finns ju som sagt hur mycket goda viner som helst där på bolaget. Ni får gärna kommentera vilka era favorithusviner är. Alla som tittar på det här programmet tror jag läser också kommentarsfältet och då får man lite nya tips och idéer. Och det kanske är någonting som inte jag har provat innan. Då kommer jag bums rusa och köpa det. Så att
skriv era favorithusviner. Och jag tänkte så här att vi ska börja göra den här tapenaden. Och då gör vi helt enkelt så att vi öser ner hela burken med tapenad. Och tapenad är ju hackade svarta oliver med olivolja, lite vitlök. Löken här nu, den har jag förstekt. Så att ni ser att den har liksom karamelliserat sig. Det blir så här riktigt härligt gyllenbrun. Och så har den hunnit svalna lite grann nu då. Så den här är bara liksom stekt i smör. Och så lite salt och peppar bara. Vi ska ha en liten klick med senap i. Ta ungefär en tesked. Och så tar vi lite mer svartpeppar. Och sen så ska vi göra så att vi tar ungefär en tredjedels kruka med basilika. Och nu är det här så här odlad basilikakruka, så att här kan man liksom ta också stammen. Den är ganska mjuk på de här. Men har ni basilika hemma, då kör ni ju bara bladen skulle jag säga. Och så strimlar vi ner det. Jag brukar rulla liksom ihop bladen. Då blir det ganska enkelt att strimla ner det här. Så. Det går ner också. Alltid när man gör sådana här rörer så kan jag tycka att det är bra. De här kan ni gärna göra lite i förväg så att liksom alla smaker hinner dra åt sig. Så. Och sen till sist så ska vi dra i lite parmesan faktiskt. Ungefär en halv deciliter i den parmesan. Så. Och så rör vi om lite mer. Då har vi en tapenad som är lite mer liksom upphottad. Och det är nämligen så att jag menar, jag förstår, alla har ont om tid. Jag tycker inte det är fel. Man kan göra sin egen tapenad, absolut. Men jag menar, det här funkar alldeles utmärkt. Och då, om man pimpar upp det på det här sättet också, då kommer det smaka väldigt, väldigt gott. Bröden här som ni ser, de har jag också förstekt nu. För att de här behöver svalna. Vi vill inte ha dem varma. För då kommer liksom, om vi lägger majonnäs på det här, då kommer den att smälta. Så att de här är liksom svalna, förstekta. Men vi kan tänka på när ni steker sådana här crostinis. Det är ju att ni använder mycket fett. Så att ni får den här, ni ser lite gyllenfärgade känslan sådär. Då blir det gott. Jag ska ta en liten dryckespaus. För nu har vi ju hunnit med ett litet moment i köket. Och vad är vi då inte värda än kanske litet klunk med vin? Ja, de här vinstunderna är inte dumma alltså. Hörrni, majonnäs. Här misstänker jag att många av er köper färdig majonnäs. Och är det fel med det? Absolut inte. Det här kan ni göra så att ni tar en vanlig färdig majonnäs. Och kör ni färdig, då blandar ni bara i ingefäran, limezest och sen då wasabi-pastan. Nu ska vi göra en egen majonnäs och det här är världens enklaste. Det finns en grej som ni kan tänka på. Och det gäller egentligen oavsett om ni gör bearnaise eller hollandaise. Allting som har med det vi kallar för koaguleringssåser. Det är att alla ingredienser är samma temperatur. Så de här äggen som jag har här. Och då har jag valt roslagsägg. Ekologiska. Jag tycker att, jag förstår att det är mycket som kostar pengar nu, men ägg är en sån grej som jag tycker att det är godare när man får de här ekologiska äggen och gärna frigående utomhus. Kostar lite mer, men det är marginellt skulle jag säga. Men det blir jäkligt mycket godare. Så vi börjar helt enkelt med att lägga ner ungefär en tesked med ingefära. Vi river ner zesten från en halv lime ungefär. Och sen så ska vi även ha saften från en halv lime. Dijonsenap, ungefär en kaffesked. Wasabi. Ja, det ser ju så mycket ungefär. Sen knäcker vi ett ägg. Och så ska vi i då 2,5 deciliter ungefär rapsolja eller någon annan neutral olja. Och här är ju då tricket, ju mer oljan är i, desto fastare blir majonnäsen. Sen tar ni, som ni ser här, en hög bunke. Viktigt att den har den här formen. Man kan ha en glasburk här eller vad som helst, bara den är liksom smal och hög. Sen kör ni ner, mixer ända ner i botten och sen sätter ni igång. När ni ser att det börjar bli majonnäs där, då kan vi gå upp lite. Den är alldeles för lös nu, så jag lägger på lite mer olja.
så går jag upp och ner. Så. Och då ser ni att ni har den ganska fast. Ja, svårare än så här är det inte att göra er egen majonnäs. Gör ni en klassisk majonnäs, då har ni ju vinäger bara i. Men nu... Åh, det doftar verkligen så här wasabi och... Vi har den här ingefäran och... Här kan man ju liksom smaksätta upp lite mer hur mycket man vill. Vi kan ha i chili, det blir en chili mayo. Ja, ni ser ju hur enkelt det är. Ni som känner mig nu då. Spritspåsar. Det är jag som är Mr. Spritz. Så vi kommer att köra ner majon här i. Och den här majonnäsen nu då, den håller ju utan problem. Om ni förvarar den i kylskåp. Faktiskt upp till 2 veckor. Så. Och sen ska vi då göra det här centrifugtricket då. Att vi bara snurrar ner allting. Då har vi våra majonnäs där. Färdig. Då ska vi göra nästa lilla grej här då. Och det är att vi ska mandolina gurka så att vi får så här tunna skivor. Och då ställer vi in den här ungefär på 2:an. Så att de inte blir för tjocka skivorna. Det här är ju ganska roligt att se. Det blir ganska vackert. Så där kan man ju istället för bara skiva och hacka gurkan i sallader så är det ju trevligt att vara inte rädda för mandolin. Akta det bara så ni inte skär er, va? Men tar man det bara lite försiktigt så går det ju jättefint att skära med de här. Då har vi ju gurkorna klara. Då ska vi börja lägga upp det här. Då kommer vi göra så att vi börjar med laxen helt enkelt. Sen så lägger vi en liten majo i botten. Så. Och så tänker jag så här att vi lägger lite gurka. Så. Ja, det här blir en ganska trevlig pinchos. Så vi bara fortsätter. Så. Och sen så gör vi helt enkelt så att vi toppar lite med en rostade sesamfrön ovanpå. För att alla ska hållas på plats då. Så. Laxen klar. Och sen så har vi då nästa då. Och då har vi den här lilla tapenaden här. Och då ska jag visa lite grann hur man kan göra ett fint litet ägg. Då tar man helt enkelt 2 skedar så här. Så skrapar man av. Alltså för ägga. Då kommer vi få ett jättesnyggt ägg så småningom. Så. Ett par gånger bör man göra det. Och det här är precis på samma sätt om ni ska liksom göra så här snygga glassägg. Va? Så tar man 2 skedar kan man göra så här. Och sen så gör vi så helt enkelt att vi lägger på en liten skiva av lomon där. Ja, så där. Då har vi ju 2 stycken olika pinchos. Och jag tror ju de här laxgrejerna kanske är godast om ni tar någonting bubbel till. Definitivt. Men den här med lite oliver och lufttorkat och det här rödpanget. Oh, det kommer bli gott. Då återstår det ju bara att garnera med lite krasser. Man kan ta lite, kanske liksom ett basilikablad sådär. Som sagt, till laxen här. Ett gott glas bubbel. Varför inte en kava? Går ju alldeles utmärkt. Men det går ju lika bra med prosecco eller champagne för den delen också. Det är ju plånboken som får avgöra. Men vi behöver ha någonting bubbligt och friskt tycker jag till den här. Så jag kommer testa tillsammans med lomon nu då. Och den här tapenaden. Ja, det här är ju en ganska rejäl mumsbit. Vi får se om jag lyckas äta den här snyggt. Men det är det som är sköna med pinchos. Att på mitt förkläde en servett eller gör så här. Bara ta en liten servett. Och sen så är det bara testa och njuta. Mm. Tapenaden blir så mycket godare när ni bara pimpar upp den lite grann. Lite extra kärlek på en sån här burk. Shit vad gott det blir. Nästan som hemlagat. Satt som en smäck med vinet. Och det är ju liksom det här lufttorkade lomon, fläskfilén tillsammans med den här olivoljan, parmesanen gör det perfekt. Och den här söta löken som nu kommer i. Den har inga problem med det här vinet, för det har ju ingen fatkaraktär, utan vi har ett vin som är ganska lugnt i strävheten. Då är det nemas problemas. Och där åkte servetten ner. Vad fan gör det om man spiller på sig? Det är som det är. Nu tänker jag fortsätta äta.
Hörrni, vi ses nästa vecka med ett nytt härligt avsnitt. Vad det blir, det får ni reda på om ni prenumererar. För nu är vi ju över 5000 prenumeranter, va? Det tycker jag är värt att skåla på. Skål för det. Ha en fantastisk vecka, så syns vi snart igen. Skål!